Pontus Westerholm. Och så vänder det Jungknuts. Och nu är det Veronneau. Veronneau. Kantaren, Lukas Forssell jagar honom. Bra spelat, här kommer Max Veronneau. I friläge, Veronneau kommer ur fint läge. Men pucken går in ändå! Det händer bara en målskytt. Det här kan det bli ett bra läge, en 2-1 situation faktiskt. Kan Leksand ta ledningen här? Avslutet sitter! 1-0 för Leksand! I sargen utan Musito Bagenda. Det får han ända fram den här Keito. Bra spelat! Och där sitter den igen för Leksand. Justin Close. 3-1. Då leder den som lyfter in och ger den här chansen. Och då är Martin Karlsson matchens första målskytt. Långa spelet för Max Veronneau och friläge. Han kan avgöra, han kommer då. Och då smäller det. Och då är bonuspoängen till Leksand. Och då har han 34. Kalle Schelin som kliver fram i rättan tid mot Arvid Kostmar. Leksand som behåller pucken i offensivzon. Zachrisson på nytt. Och sen är det kvitterat. Och vem är det som står fram?